Nu ska vi ta och skicka ut språkbågen och ta reda på varför en del folk säger U istället för I. Och då börjar vi på Stureplan här borta här i Stockholm med att träffa några ungdomar ifrån Lidingö. Ska vi köra in här? Herregud, får vi det? Kan jag berätta, vad gör vi här? Vi ska snacka om I, det här surrande I-et. Som på sina håll anses som lite sunt, tror jag. Tyvärr. Så vi väntar på Fredrika, Therese. Och Lukas. Varför heter det Lidingö? För att många förknippar det med Lidingö, för att jag tror att det finns där. Tror ni att folk gör sig till ibland och lägger till det här I-ljudet? Det är ju möjligt att vissa människor kanske gör det för att man vill vara fin. Men är det ett fint I då, eller är det bara ett I? Vet inte. Jag tycker att det låter hur tönt som helst. Så jag tycker själv inte att jag pratar med Lidingö, men jag kan ändå få den kommentaren ibland att jag gör det. Liksom att det låter lite fint, kan man inte använda det och att liksom få det något bra någon gång? Det är ju i så fall ett sorgligt egentligen. Men om du vill söka jobb eller något sånt så kanske, jag vet inte om, jag har inte sökt något seriöst jobb, men det är ju bättre att vara rik och prata med Lidingö i än att prata som en arbetare inom rikkretsen. Nu lämnar vi Stureplan för att det här iet kommer ursprungligen inte från Stockholmstrakten utan kom till Lidingö först på 50-talet. Och här i Viby socken i Närke har man pratat med i betydligt längre. Ja, det påstås att det är sedan medeltiden. Jag vet inte, det har jag inte reda på. Så det här är ingenting ni har hittat på nyligen? Nej då, det är det inte. Men ni pratar inte på I för att försöka vara lite fina i kanten? Nej, det är helt naturligt. Så. Ge oss ett litet smakprov på hur det kan låta. I Viby säger att bina bist, men det gör det visst inte, för det sticks. Det här iet finns faktiskt i ännu fler delar av Sverige. Nu är vi i Bohuslän, närmare bestämt Tjörn, och här surras det friskt av i. Hästbussen driper av sill och av tång. Kärringen viftar på Tjörn. Hej! Greger Andersson? Nej, Karlsson. Vad sa du? Karlsson! Karlsson? Ja. Har vi kommit rätt? Ja, jag heter Greger Karlsson då. Jag bor här på Lind på Tjörn. Men du som Tjörnbo, du talar ju med på I, som det heter. Är det ett fint I? Nej, det är inget fint. Det är bara en dialekt som är. Den har inget med något fint att göra. Vad tycker du om att stockholmarna och göteborgarna har börjat prata på I för att låta fina? Det är ju roligt, för då härmar de oss, ser du det? Så de, men det måste ju vara att de ser upp till oss då. Det är ju så, va? Men det är klart att det fick vara den. Vad hände? Det är strömmen, den tron. Greger kunde inte sagt det, jag stod ju skitnära. Ja. Men det är klart att du fick vår den. Nu lämnar vi Gregergrisarna och Tjörn. De här ina finns alltså i flera delar av Sverige och det är långt ifrån alltid som det klassas som snobb. Ja, det här, det gäller ju inte bara I utan lika mycket uttalet utav bokstaven U. Och det finns i många olika språk i världen. Man räknar med att så mycket som 14% utav världens språk har varianter utav det här. Det finns också i olika svenska dialekter och det behöver inte alls ha något samband med varandra. En populär teori om hur det kommit till Lidingö och Östermalm i Stockholm, det är att överklassungdomarna tog med sig det här ljudet hem efter sina vistelser nere i Bohuslän och Marstrandstrakten på somrarna.